Det var vi med på sportspegeln. Ja. Jag hade sån här tupplugan, svenska flaggan. Robban då? Han ser att Jonas han kommer nu tar vi liksom. Ja då är det här bort, vi är också, vi måste ha tid. Kom igen Jocke! Kom igen, här på väg! Är det också hemma för? Han kommer så nära. Man vänjer sig.